var i matchen mot Häcken så fick jag en liten, jag vred knät lite grann och då fick jag problem med ett ledband i knät som blev lite skadat. Men det sa de egentligen redan direkt efter den matchen att knät ändå kändes stabilt och mer en sån här försiktighetsåtgärd att lyfta av mig och rehabba så att jag skulle bli helt bekvitt det. De sa väl också att hade det varit allsvenskan så hade man nog kunnat tejpa knät och spela. Så att jag har egentligen inte varit orolig så. Och jag har kunnat köra löpningar och hålla uppe fysiken. Så och det är en stor del i försäsongen att man ska kunna träna sig i bra form. Och det tycker jag har gjort. Sen så är det tråkigt att stå på sidan. De här två veckorna har det varit ungefär. Men jag gjorde som sagt en hel träning idag. Och det kändes bra och det var jäkligt roligt. Vad har du för förväntningar på den här försäsongen för din egen del? Se till att jag är i bra form när tävlingsmatcherna börjar och också att vi med nytt ledarteam så lägger man ju alltid saker till vårt spel. Alltså det är ju rent speltaktiska grejer och då känns det också viktigt att jag är med och snappar upp det och att vi kan spela samman oss med den taktiken. Och känner du själv att din form är just nu? Den är, ja det är försäsongsform på något sätt. Vissa träningar så är man lite sliten för att man kan ha tränat tufft innan med styrketräning och sådär. Och andra träningar så känner man sig lätt och bra. Så att det varierar lite grann, men jag tror att det är det jag ska vara. Du har ju fått kampera med lite olika anfallskompisar. Vad säger du, skulle du vilja säga, styrkorna med de som finns i truppen bland anfallarna? Jag har väl lite olika egenskaper sen så. Ja, jag vet inte. Robin är stor och stark och duktig med bollen. Och Jordan kanske lite rörligare över större ytor. Och så här. Och Anton har bra målnäsa och nu har Mohammed kommit in också med samma sak. Så att det finns en hel del olika egenskaper som vi nog kan få ihop till någonting riktigt bra, tror jag. Och i årets trupp så är det ju en hel del förändringar som du var inne på lite innan med både spelare och ett nytt tränarteam. Vad har du fått för intryck av de som har kommit in? Det känns bra. Alltså framförallt så tycker jag att alla som har kommit in är liksom direkt från första dag så kommer de in med mycket energi och man känner att vi är på väg mot någonting bra. Sen så kan det säkert ta lite tid men alla är beredda att jobba jäkligt hårt för det. Så det tycker jag är något som så att kännetecknar alla som har kommit hit. Det känns verkligen att de vill vara här. Med Henke och Tobbe som har varit nu, att de har varit riktigt tydliga och krävt hårt arbete. Och det är något som truppen har svarat på jäkligt bra. Så det tycker jag känns lovande.